Hej, tjena! Elias Karlsson, 19 år och bor i Bankeryd. Gör YouTube-videos på sin fritid och har mer än 7000 följare. Välkommen in! Här bor jag. Mitt namn är Elias Karlsson. Jag bor i Bankeryd. Och jag gör YouTube-videos på min fritid. Hej och välkommen till avsnitt 1 av intervjuprogrammet Felix träffar en kändis. Idag träffar vi YouTubern Elias Karlsson och ser hur hans liv fungerar bakom kameran. Vi får även följa med bakom kulisserna när han spelar in succéprogrammet Kina Skit. Välkomna! En vanlig dag för mig som YouTuber är inte så mycket att vara en YouTuber, för jag jobbar på ICA. Då kan vi ta en vanlig ledig dag för mig då, för då kan det absolut bli en YouTube-video eller två. Då kanske jag går upp på morgonen, har någon idé där på någon video, sätter upp kameran, börjar filma. Filmen kanske tar en timme eller två. Sen får man redigera lite, fixa lite efterarbete med filmen, så kanske man kan lägga upp den på kvällen sen. Så det, man lägger ner mycket tid på videos, det kanske inte alla inser. Nu hade vi tänkt att filma lite Kina-skit här. Den ska vi ha. Den ska vi ha. Den ska vi ha. Det här är alltså Kina-skit-studion för er som inte känner igen er här. Här brukar kameran vara ungefär. Här brukar jag vara. Mot kameran. Här har vi min ljussättning. Tre jättefina fönster. Jo, det började ju med att ett av mina äldre videoklipp, Kina Skit 1, som är en serie jag gjorde där med. Jag testade Kina-produkter. Helt plötsligt, från ingenstans, fick väldigt mycket visningar. Så den är nästan uppe i 100 000 visningar nu. Och det är där egentligen många av mina prenumeranter har kommit ifrån. Och då har jag också fortsatt med den serien såklart. Kör vi. Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till ännu en Kina-skit-video. Som för övrigt är er favoritserie. Lämna gärna en like. Jag tänker att eftersom det här är det 13 avsnittet av Kina-skit, så ska vi försöka att inte råka ut för någon otur. Allt började väl när min gode far började beställa mycket saker från Wish, eller Geek, eller någon sån där Kina-sida. Och vi tyckte att det var väldigt onödiga saker, så vi tyckte det var lite kul att testa de här då i videos. Så det gjorde vi en dag. Jag började egentligen med YouTube 2011. När jag och min klasskompis gjorde en domino-kanal. Vi byggde med domino-brickor och filmade när de välte. Vi kanske hade 500 prenumeranter. Det gick ändå bra, vi hade ganska mycket visningar tror jag, men som sagt, intresset försvann. Men nu, sen, det var i ettan i gymnasiet, gjorde jag då min nya YouTube-kanal. Och gjorde min första vlogg. Så, jag ska strax iväg på Finkel en måndag, vilket är bra. Jag tycker man borde ha mer kul på vardagar istället för att bara köra på helgen. Ja, jag har ju med en kompis bokat en flygresa till Polen och ingen vet om det här då, det här är väldigt hemligt, och vi har också bokat ett lyxhotell i Polen, alltså Hilton. Vi ska bo i Polen en natt, sen flyga hem igen, och då kan vi berätta för folk att ja, vi var i Polen. Hallå, hallå, Elias från framtiden här. Polen var sjukt nice. Vi bodde på ett riktigt fint hotell. Vi var där i 27 timmar, upplevde stan, åt god mat, sov gott i våran säng, så flög vi hem igen. Sjukt bra resa, måste jag ändå säga. Och slutligen så, glöm inte att följa mig på YouTube, Elias Karlsson heter jag där. Alltså, ha det så himla gott och tack för mig. Bra.